Stort grattis. Vad betyder det här för dig? Tack så jättemycket. Det här betyder otroligt mycket för mig. Jag är jätteglad för att Samsung trodde på min idé och för att de vill stötta innovation och speciellt ansvarsfull innovation som jag tycker att det här är. I dina ord, vad tror du det var som gjorde att du vann? Svårt att säga. Det var säkert otroligt bra bidrag och innovation är verkligen ett komplext ämne som det finns inget rätt eller fel. Jag hoppas och tror att varför jag vann så hade det att göra med att min innovation hade att göra med ansvarsfulltagande och tacklade ett samhällsproblem. Så att jag tror att det är därför som Samsung hittade det i den idén och vill satsa på det. Suveränt. Tack så mycket. Tack så mycket.